Thank you, Mr. Lundgren, for 1.5 minutes. Tack för ordet, fru talman. Till skillnad från de allra flesta av er här inne så har jag tillbringat större delen av mitt yrkesverksamma liv i en lastbilshytt. Så sent som i mars månad i år parkerade jag bilen efter 30 år på vägarna. Och jag har sett problemen som har uppstått. Och jag vill påstå att de allra största problemen, de kommer från denna kammaren. När man införde cabotagelagstiftningen, det var då fusket började på riktigt. För det som händer idag, det är att tyvärr utnyttjar många av de stora speditörerna i Europa. Och där pratar vi tyska Schenker, tyska DHL, danska DSV. Man utnyttjar den här cabotagelagstiftningen för att bedriva illegal inrikestrafik. Den tredje transporten man får lov att ta under en 7-dagarsperiod, den kör man till från mitt land sett Sverige till grannlandet Danmark. Och från Danmark kör man till Sverige. Sen är bilen tillbaka. Vi har över 2000 bilar som bedriver illegal inrikestrafik i Sverige. Som är bevisat genom en undersökning. Och det går inte att säga att det här som man fixar på nationell nivå. För det är under EUs paraply det här tillåts ske. Det är EUs lagstiftning som gör det möjligt. Här måste man agera med kraft. EUs lagstiftning håller på att slå sönder hela den seriösa åkerinäringen som finns. För det finns inte någon som vill betala vad som behövs för en transport. För det är det sista ledet i en produkt och den ska vara så billig som möjligt. Och det sker på bekostnad av chaufförerna att de utnyttjas som rena slavar. Tack. Thank you. Next speaker, Mr. Salini, for 2 minutes. Sì, buonasera. Io intervengo. Buonasera, signora commissaria. Grazie di essere qui. Grazie per i chiarimenti che ci ha dato in premessa. E la considerazione principale che anche altri colleghi hanno fatto e che io condivido riguarda